det tyskvöld så färar vi att det här var sjukskola och samfär att undervisa hesefär och ävne vi är nöjegångar. Det är så tygande för oss att vi är uppmärksam på nöjegångar Heilig Andas. Heilig Anden är till Luive som bor i oss som kommer om man fra. Till Luive som är frågade om som ska göra mån först till mig själv och som vi är till mot samfälla till de fälkene som är runt om mig. Og tog er det så viktig at eisen jeg skilja hvordan Heilig Anden virker. Og ta i samfunnet hos om nye gavene og gaver Heilig Andas. Så sier vei Romarbrevet og Korintherbrevet, vei forresten i kapittel 12, så tog seg det om at i kraft av Heilig Anden og i kraft av Heilig Andas gaver, så er vi virka som limer og lika med Kristus her. Og Kristus er likam, jeg gjør vi er parster av likam med Kristus her, og vi er limer hans her. Det vil si at Kristus virker vi limonsøgnen, det vil si at vi kan råkne sammen. Han nevner etter at vi kan være finker, og vi kan være hånd eller fotter. Men i alle forhold så er vi sett av Kristi likam, fyrir at gjøre mån og til å virke. Og til urkraft av nøygan, til det som Paulus underviser, og til det som Eisen beskriver at ta vi ikke virka vi Heilig Andan, ta er det han sier etter de kjente årene som vi ofte citerer, at ta en limer løyer, så løyer alt likamme. Og alt likamme Kristus her løyer under at limene av likamme ikke fungerer. Ta vi beter, er det framgångt i at limene blir mer og mer følgere, rørslan blir kraftigere, og ta også om at virka vi nå i gang, virka vi gaven andans, virka vi det profetiska, virka vi er for sjukken, og virka vi kunnskapertallet også framveges. Vi vil gjerne bare lese noen året til at og minne dere samkommer og dere folk og de som alle de som ikke har vekst av Jesus kommer vi til en slik undervisning. Det er så stor tydning at få egen opp og å være avmynt selv om du kan skulle hørte 100 fer eller noen tusen fer men å høre det en fer fire er få det til en verleg og i tøynen og i munnen daglige liv at vi kunne leve det ut ikke bare til å møte med eisene men eisenet vi det daglige, og at hette mye luter, hette mye kall, hette til at være limer av likamnen, at jeg limer av likamnen og jeg virker, jeg alltid utgångt, og til kraft Heilig Andans som virker ui okken til det. Jeg gleder meg til det som du er synsene, og jeg heller ikke gleder meg iver at vi har haft mulighet til disse undervisningene her, som vi har haft på bøbskolen, og evne som vi da har haft om Heilig Andan og til at virka vi kraftgods vi da har haft disse evnene at virka vi tog even naturliga og vi da har lært og hørt om hvordan Heilig Andan kan praktiseres og tog daglige eisen tar vi møte mennesker og jeg halte det så stor tydning at vi lærer, vi takker til dere vi får etja følelsen om följt åkara till att komma till hans undervisning. Det är inte bara en reklama för att vi skulle fylla salen vid följt som kommer till undervisning. Men det är ett land avhettat till att vi täcker verkligen att jag följer till åkom som ger att vi växer. Som ger att vi bröjt åkom vi blir bättre. Vi har större förelägga till att verka som limer och lika. Vi får större förelägga till att man följt ger och se krafterna och dörterna från Herran här och gör det. Vi får större förelägga till att omgängas kvann annan. Ett av ögonen världens ära till att ära kvann annan. Men till detta är ju naturligt att det är Guds, om man ska säga, mättan och rydde himmelrydelsen som är under någon tron i hans ära och som vill inte att männa och männa och männa. Och istället för det vanliga som vi ser i färgen när folk vi känner att kvann annan, vi släter om kvann annan. Men några mål är att vi får släter om Kristus. Vi får släter om hur skor han är. Vi får släter om hur fantastiskt det är att känna han. Och om att underverkna. Och om allt det som händer att du går. Och i åkra löjv, och munna löjv, och tunna löjv. Och så är det här inte väldigt dejla. Och här är så ägstning att huxa om kvann annan. Sådär som Kristus huxar om er och om det. Det är fantastiskt. Så vi är välkommen till Bibelskolan.